das halt mir mit Skraba und ein Zinsicht. Först jag räntar den. Nu har jag färdigt en min skrabba här. Hela tiden må ränta först med bobbylut gör något som är den. Och så jag har gjort på min skrabba. Min skrabba det har gjort med socker, vaselin, kokos och så där blinde samman. Och så där gör sån. Nu där jag tar den och så sitter på hela plats. På insikten och så när sitter den helt plats och så när det är färdigt jag ska börja lite sånt med sån massage och så det blir så bort hela fett och hela stoff och så väldigt väldigt försiktigt inte så torka som mycket väldigt lätt hela insikten och så här lörde sån dit massage och så tar det bort upp ut en sån ärtebojordnad. Det är väldigt väldigt försiktigt och väldigt viktigt att se på när man brukar eddik. Det tränger väldigt väldigt lite eddik. Du må försiktig med det. Eddik det är inte så bra på äppleeddik. Väldigt väldigt lite. En tukt sån ut en skä bara en sån. Vad heter den på norsk? Bara så. En, inte mer. Så. Färdig, inte så mycket eddik. Väldigt lite. Och så brukar den öjna mina öppna och ned. Antirides, antirides, andi försiktig med det. Väldigt. Jag har gjort den video i hemma, men produkter på hjemme. Allt det här produkter på hjemme, men det är bio, heter den, och så det är inte så mycket kemikalier, och det är väldigt, väldigt lätt att göra. Inte köpa något extra, men okej, det må brukar du mask eller du skrabber och köpa forskjelliga marker, forskjelliga kvalitet. Men på min insikt, hela tiden jag brukar på hjemme maska någon. Inte köpa hela tiden på någon produkt, men jag brukar sån. Jag liker och brukar bio på hjemme. Liten citron för exempel. Lite mjölk det här och så. Virginex, vitamin E, det här här. Och så kokosolja. Liten vaselin. Och sen ägg. Nu jag ska borta den. Jag har gjort så väldigt fint och slipper lite. 5 minuter eller 10 minuter och göra den skrap här. Jag tror det. Se på min insikt nu. Det blir sån. Öppna hela vägen. Sån. Och sån. Och så ta den borta. Och jag kan göra den. Och så här. Se. Icke så. Vanskelig å gjøre det, men det er veldig lett. Nå er jeg ferdig med det. Nå, hva vi skal gjøre? Nå jeg skal ta borte den bare på badet med vann. Men jeg kan ikke gå nå på badet. Det er litt på kamera som gjør det. Jeg fikk den pizzet her, så jeg skal sitte på vann i 35 grader her. Se hva jeg gjør. Her kan jeg gjøre det på badet også. En pinsett. En knut. Hva heter det på norsk? Og så. Nå jeg skal gjøre den. Og ta med vanlig vann. Og tykke så mye. Se. Det her. Den er min pinsett. Sånn med vann. Nå jeg skal sitte den. Som bade, men det här masken så gör det forskjellig på insikten. Du bade, du för exempel du ska lägga en bade först och så efterpå du ska göra den masken och så du må rensa din insikt och så gör den så här sätt. Vad du vill. Nu jag sitter den sån. Det är väldigt vanligt 35 grader och så gör du. Borte heller. Och så. Och så man går sitta lite. Så. Det blir fint.
sitter litt sånn 2 minutter, 3 minutter, 5 minutter. Ferdig. En gang til. Det er en veldig god behandling med vanlig vann. Også det her tar ikke så mye inne på temperatur. Også det vasker, også det påret kommer opp. Også ta hele behandling på inne på påret, på inne på derma. Også etterpå det skal lage maska også. Det er ikke på studio, det er på hjemme. Det kjenner helt med å gjøre på hjemme noen ting. Også... Se. Sitter på 3 minutter. Det er ferdig. Ferdig med den. Ok. Sett i min ansikt. Ok, nå det er 42 år. Ikke se mer den. Hva vi skal gjøre nå? Jeg skal borte den. Sitter her. Jeg skal borte den. Her. Og så. Jeg skal ta den bort. Jeg skal ta den egg. Bare en egg. Jeg skal ta den hvit her, og så kokro til andre. Ja, den er hjemme. Ikke så profesjonell på salongen selv, men det er hjemme lagt. Du kjenner det. Jeg skal gjøre sånn. Hele du må gjøre den. Eller det er lov å gjøre en maske, og så kjenner du, og så passer på å ikke betale så mye på salongen. Og så. Nå det er kroppen her. Kroppen her, jeg skal sitte hele på min innsikt. Sånn. Ta den. Sånn. Sånn. Hele sikt. Du kjenner den, du må passe, og så du skal 7 minutter å sitte inn. Men jeg kan ikke vente 7 minutter, jeg skal ta bort det så fort. 2-3 minutter der. Neste gang. Jeg skal sitte med kamera, og så bruker jeg litt sånn tid. Men det går. Jeg kan ikke snakke så mye, du skjønner. Jeg er veldig flinke med norsk språk. Det må se på bare jobbe. Sånn. Men den situasjonen på det her på korona, så ikke noe sted å gå. Det er litt så vanskelig å fortelle og gjøre hele sammen på salongen, men det er greit. Jeg skal fortelle litt hjemmelagt. Nå jeg har passet den. Jeg passet den 7 minutter, men jeg skal vente. Nå ikke passe på 7 minutter, jeg har ikke tid. Også, det kamera fungerer, men du passer seg selv. Og jeg skal borte den. Vanlig 35 grader. Ikke så mye.
Okej. Det blir fint. Se vilken effekt du har. Ja, väldigt. Jag lyfter den här till ögonen. Det är kul. Nu är färd. Nu är det lite så. Ja. Och så. Och så är här. Passa på den. Och så. Slutte. Kan vi göra mer med den. Och bara en liten tonic. Klänning. Så lite bra. Ytter. Och så. Färdig. Masken min färdig med rent. Jag ska sitta dagkräm, solkräm, så lite serum. Först må lite serum och passa 2-3 minuter, men faktiskt jag har inte serumen min här. Men jag har bara dagkräm. Den är nya hydratant sulfit. Så här. Men först jag ska göra den på visage. Vichy, det är kämpe fint kräm. Jag likar den. Och så jag ska lägga solkräm. Och så ögonkräm. Vill du vill lägga också den mask, det är kämpe fint mask. 2 gånger på uka, eller 1 gång på uka. Det är kämpe fint. 1 gång på uka har rent och brukar den. Men jag har brukt på ägg idag. Så den. Och jag ska sitta ögonkräm. Väldigt lite och inte så mycket så och sitter så under på kläm och så bara en sån massage bara sån hela tiden och jag sitter kläm och lägger lite massage med andra bak motsatt på riddes förstår motsatt riddes det blir sån. Så, 2 gånger. Så. Här. Andra. Ja. Här. Och så med den. Väldigt viktigt här. Du känner här, det blir så dåligt hela tiden. Okej, med 50 år, det blir så. Men gör det då. Och så. Och så här. Nu har jag gjort den. Jag ska sitta dagkräm. Det är kämpefint för mig. Så. Eller här också. Så här. Så öppna den på massage, det är väldigt bra också. Hela
tida det her problemet der, og så gjør du sånn hele tida. Massage. Se på her, så du gjør sånn. Se her. Dagkrem ferdig. Bare på posse. Se her, noe effektivt. Se det, jeg har sånn her, og ferdig. Sitte 5 minutter med dagkremen, eller 10 minutter til på. Sitte solkrem. Solkrem, det er hver dag. Jeg sitter den. Det er kjempegode resultater, og vitaminer D, og passer på helt. Yes. Prøver. Solkrem. 35% solkrem, det er helt forsiktig. Passe på øynene dine. Øynene dine må passe. Okay. Hele massasj. Hele krem, bare tenke massasj. Ikke sitte sånn og så farlig. Snettet maska og så massasj helt bio på hjemmelagt, det er den jeg skal sitte den video bare din Luisa og se den, der er min og så ingen person ser den ikke, det er veldig privat og så ok, lærer på Elisabeth og så Luisa, dere skal se den men ikke noe annet. Jeg har gjort sånn seg selv, eller bare litt privat. Jeg forteller deg sånn, ikke på hjemmesalon, også hjemmelagt med min produkt og bio. Ferdig. Nå, se på min prostata. Det blir litt sånn. Mm. Ja. Jeg skal lage en litt makeup. Hverdagsmakeup. Ikke så mye. Nå må jeg slutte. Jeg er ferdig. Den er min produkter her. Egg og olje og eddik, kokosolje og så den. Den er min sminke ferdig. Takk for den. Vi ses på andre video. Ha det!